Hon började vid Konstakademins fruntimmersavdelning, som det hette, 1882. Och det var samma år som en annan blivande kändis, Karin Larsson, slutade där. Och jag undrar ibland om de kände varandra. Och jag tänker också på en som började på högre lärarinneseminariet just 1882, Selma Lagerlöf. Karin levde ju i skuggan av sin man och födde 8 barn, men hon har ju blivit erkänd som konstnär. Selma och Hilma valde kvinnor som livskamrater. Och Selma blev ju snabbt en världsberömd författare som fick Nobelpriset i litteratur. Men för Hilma dröjde det alltså mer än 100 år innan hon blev världsberömd.